Tjena! Conny på Extern IT. Nu plockar vi ner molnet och presenterar Personal Cloud. IT på distans, så kallade molntjänster. Men hos oss är det också personlig service och support, alltså alltid nära dig. Nu ska jag visa hur man blir fri, kostnadssmart, känner sig trygg och samtidigt stöder en hållbar utveckling. Hittills har alla datorer på kontoret varit uppkopplade med sladd till ett serverrum. Servrarna har virtualiserats, men sladdarna är fortfarande kvar. Nu kastar vi ut servrarna och gör det till ett trevligt fikarum istället. Via nätet låter vi våra egna servrar och vårt vaktsystem OnGuard ta hand om all er datatrafik. Med virtualisering i molnet ser vi till att ditt globala nätverk av kunder och medarbetare alltid har full service. Det som gör Personal Cloud så mycket bättre är jag, vår helpdesk och våra tekniker som alltid står och ger vakt och har full koll på dig som kund. Inne i vårt moln finns också antivirus och spamfilter, CRM-plattformar, ekonomisystem och Office-plattformar, mail och självklart speglade backuper av hela din verksamhet. Gör det enkelt. Låt mig och Personal Cloud vara proaktiva och sköta om ditt företags information. Välkommen!